Us, bis, sis. En stark lampa. Lampan är lite stark. Jaha, det såg du själv utan att veta om det. Men det var väl för stark lampa. Hoja. Gubb upp. Klappa händerna när du är riktigt glad. Klappa händerna när du är riktigt glad. Klapp, klapp. Klapp i banky, klapp. Du